Sådär då! Då sitter jag här och kör ut den sista ogrässprutan i vårkornet här. Passar lagom precis innan vi ska ner en sväng på Borgeby här i början på veckan. Jag sitter faktiskt och kör i ett av de fälterna som vi planerade för vårraps. Tyvärr blev det ingen vårraps i år, utan den är ersatt med vårkorn istället, maltkorn. Vi resonerar som så i och med att vårbruket blev oerhört sent här uppe. Just det här fältet är sått första dagarna i juni. Så kände vi att förutsättningarna var inte alls på vår sida när det kommer till vårraps. Hade svårt att få till något ordentligt såbruk egentligen och såbotten. Så det kändes lite väl riskabelt och peta i vårraps så pass sent och så pass dåliga förhållanden. Sen dessutom fick man ju indikationer tidigt från duktiga odlare som hade fått hit sin vårraps att kolmalen och även andra jobbiga insekter invaderade vårrapsen i år. Så det kändes som ytterligare en anledning till att hoppa av det här tåget just i år faktiskt. Det ska väl våra kemföretag i Sverige ha en stor eloge för. De har ju löst oerhört bra nu i efterhand tycker jag. Med att söka dispenser på olika pyretrider så där problemen går att avlösa. I full gång med att förbereda för denna omgångens kycklingar som kommer här på söndag. Personalen i stallarna har ordningställt alla stallar den här veckan. Kört ut foder på golv, strött, desinficerat, tvättat och det sista vi nu gör är att vi kalkar våra tvättvattenbrunnar. Både hygienskäl för oss människor som befinner oss här på gården, men även för kycklingarna då, ur Campylobacter synpunkt så är det här en extra försäkring så vi inte sprider någonting sånt från dem. Som sagt, som många vet, släktkalk neutraliserar ju som gör att Campylobacter och andra bakterier inte trivs. Så därför gör vi det här. Så där, jag har varit ute i vårat höstrapsfält, tagit 2 rapsplanter här helt på måfå. En i obehandlat led och en i det behandlade ledet med Carex 07. Vi ser ju tydliga skillnader i år faktiskt. Dels på skälken, betydligt klenare i nollrutan. Men den största skillnaden får vi ändå säga är sidoskotten. Betydligt längre, kraftigare sidoskott på den som är behandlad. Och dessutom även fler baljor är det. Jag har alldeles ypperligt år i år och kör en Carex-behandling. Ser det ut som med det här vädret vi haft här i våras. Vi prickade nog precis rätt. Körde när det var 12 grader. Sen steg temperaturen, det var 24 grader som varmast mitt på dagen tror jag. Så det var en enorm tillväxt i plantan just då. Det känns helt perfekt faktiskt. Kommer med överhuvudtaget. Ja, nu sitter vi i ditt maltkorn här. Jajamän, sorten Makoff. Ja. Det är sått för ungefär en månad sedan. Ja, just det. Runt 17 maj där. Men hur som helst, du har en bra etablering. Kanske kan vara så att huvudskottet har stressat på lite mer än vad vi kanske hade önskat. Ja, för det är där vi har en oerhörd variation liksom. Ja. Om man ser här har vi ett huvudskott som är 31-32. Ja. Och sen är resten är inte där alls än. Nej, precis. Det är fortfarande bestockningsfas liksom. Ja, precis. Och det har jag varit lite osäker på hur man ska tänka med. Vi körde ju Komet Pro 0,25 i första körning här. Ja, just det. Tillsammans med en låg dos strofkortning. Mm. Men det känns ju som att det är huvudskottet vi får satsa på. Vi får och satsa gå efter. Precis, så lite
gemensamma nämnaren lite grann för fältet. När huvudskottet är så att det kommer upp och flaggbladet är framme. Då ska vi köra våran svampstrategi som vi ska ha för att säkra kvaliteten. I och med att det ska bli whiskymaltkorn så behöver vi ju säkra så att vi får en bra kvalitet. Nej, precis. Så att det går in. Och då finns det ju flera alternativ att välja på marknaden. Men det som jag förordar, det är ju en blandning då med Comet Pro och Revitrex. Jajamän. Som du har hemma. Det har vi hemma, precis. Och det är ju en jättebra. Man kör 0,25, 0,3 plus 0,6. 0,3 Comet Pro och 0,6 Revitrex. Precis. Då håller vi oss på bra effekter på kronisk bladfläcksjuka, sköldfläcksjuka och sen så även om det skulle komma ramularia så har man liksom ett litet skydd kring det. Så att det inte slår ner, men att man har ett skydd mot det framöver. Jajamän. För ramularia kommer ofta senare. Nu tror inte jag att det är någon risk i det här kornet, men man vet aldrig. Nej, precis. Nej, och svampbekämpningen, det känns ju extra viktigt i år. I och med att dels har vi ett väldigt skvättande väder just nu. Varmt också. Och sen tror jag att vi har säkert tappat 1-2 ton i skörd bara på den senaste såtidpunkten. Ja, att vi inte kommer ut i tid. Ja. Nej, precis. Och det gäller ju att vi måste ju dels få skörd och dessutom rätt kvalitet på det. I och med att det kan säljas som allt. Som vi får in, så ni får in det, ja. Precis. Ja, precis. Jag tycker du resonerar helt rätt. Att hålla koll på skiftet naturligtvis. Vi har sett lite fläckar här. Men inte så mycket. Jag tror det hade varit mer fläckar om vi inte hade kört en kometbehandling tidigare. Och sen så hålla det schysst hela vägen fram till skörden sen. Precis. Vi vet ju att Revitrex är stark, håller sig länge. Det pratade vi om i vetet tidigare. Och det ska ju hålla kornet också i en bra, frisk, sund gröda fram till skörd helt enkelt. Precis. Men jag gillar den här Comet Pro-strategin. Och köra en låg dos Comet Pro här i tidigt stadie. DC31 här och hålla igen det lilla som finns just nu. Liksom. Och känna lite tid för en huvudbehandling. Sen. Ja, men precis. Man inte stressar fram så att det inte kommer något oönskat så att säga för fort. Precis. Ja, men det är bra. Då ser vi som sagt här vilken skillnad vi har i plantan. Sidoskott som än så länge bara är i bestockningsfas. Men ett huvudskott som för ögat härifrån är 31, snart 32 till och med. Så vi tar och kliver där på mitten och ser vart vi ligger någonstans. Ja, du ser. De sträcker på sig fort de här huvudskotten. Här är vi gott och väl i DC32. Så där då. Det var allt från oss på Husbygård. Vi avslutar den här videon på allra bästa möjliga sätt. Har precis fått lite efterlängtad nederbörd här. Det är väl inga jättemängder än så länge. 5-10 mm hittills, men det lovas betydligt mer. Så lite regn på det och även en utomlandsresa för mig själv här mellan svampsprutningarna får avsluta den här videon. Tack för oss, så hörs vi vidare.